Hej mina kära vänner, nu är det verkligen skördedags i trädgården. Idag har jag gjort en morotsblomma. Det passar perfekt att ta lite grann i trädgården som finns nu. Jag har först tagit lite morötter, lite ringblommor och så lite grönt band och linda. Häng med så ska jag visa hur man gör.